Hittar du något, Basse? Hittar du något? Vad är den då? Spår. Hittar du något? Hittar du något? Spår. Hittar du något? Hittar du något? Vad säger? Hittar du något? Det är en påse där borta. Jag ser den med jätteäckliga den. Gå och titta. Vill du gå och titta? Vänta då. Passa, kom. Ja, varsågod. Gå och titta. Bra, Basse. Hur duktig du är. Bra. Nej. Bra. Bra. Basse.
får. Ah, bra, sen.